här är en bra bild. Beredda? Ja! Ja, beredda! Och en cirkel! Munkar! Nej. Solen! Ekorre! Nej. Kyckling! Nej. En dansare! Nära! Vad tror du det är, Sockan? Kyckling! Ja, nu vet jag! En ballerina! Ja! Bra där, Lily! Åh, ingen fara, Sockan. Det är min tur! Okej, Muffin, det är din tur. Är du säker på att du vet hur man gör det? Ja, klart jag gör. Ta ett kort. Sådär, ja. Och titta på det. Gestikulera för oss. Jag vill inte ha grodkortet. Jag vill ha ballerinakortet. Oj, jaha. Muffin, du måste göra det som är på kortet. Men jag vill få göra ballerinan! Åh, lugn och fin. Bluey, du kan väl leta igenom lådan efter ballerinakortet. Okej. Tack, Bluey. Vänta nu. Då vet vi väl att Muffin är en ballerina? Jo, ja, men vi spelar med för minstingen, okej? Okay? Jaså, okej, farmor. Snart kör vi, Muffin. Okej, farmor. Jag hittar inte. Fortsätt leta. Vad säger du om en bil? Åh, skulle vilja vara en bil, Muffin. Du kan göra så här. Det där är en ekorre. Ge mig de där korten, Bluey. Det där är ingen bil. Det är det visst. En bil är så här. Nej, det där är en ratt. Det måste vara här någonstans. Jag vill ju inte vara en bil. Jag vill få vara en... ballerina. Bra! Varsågod, Muffin. Tack, farmor. Så där, sätt igång. Jag behöver en till kjol. Bluey, leta i farmors utklädningslåda efter en till kjol. Okej. Skynda er, hon kommer tappa humöret. Oh, konfetti. Pirat, prinsessa, till kjol. Här är till kjolen, Muffin. Tack, Bluey. Oh, bra där, tjejer. Du ska stoppa in benen där. Jag försöker. Det där är ju armen. Ta i. Ja, precis. Tryck, Muffin. Sådär, ja. Ja! Sådär, sätt igång. Jag behöver ballerinamusik. Muffin. Jag kanske kan sjunga lite. La-di-di. Nej! Det måste vara ordentlig ballerinamusik. Man behöver inte ha någon musik. Man behöver bara sjunga. Jag vill ha musik. Okej. Jo, jag vet. Bluey, bingo, följ med mig. Har jag berättat för er att jag fick den här speldosan av min farmor? Menar du att du har haft en farmor? Det stämmer. För länge sedan, förstås. Vänta nu. Vi vet ju redan att Muffin ska vara en ballerina. Ja, ja, det gör vi ju. Men det är inte de rätta reglerna. Du har rätt, Bingo. Men det är det Muffin vill. Jag förstår inte det här. Men vet du vad? Hemma hos farmor finns det bara en regel. Vilken då? Alla ska få precis som de vill. Just det! Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.